Martin Itaip Eriksson och Melinda Jacobs har köpt hus, stora lyckan. Itaip och Melinda Jacobs har varit på jakt efter ett nytt hus den senaste tiden, och nu verkar de ha hittat rätt. Det blev en rivstart i helgen, skriver Melinda på Instagram. Det var i januari som Melinda Jacobs, 38, och Martin Itaip Eriksson, 57, fick sitt första gemensamma barn. För Itaip är det första gången han kan titulera sig som pappa och glädjen var med andra ord total. Han har tidigare berättat för Hänt om glädjen. Fantastiskt såklart. Jätteroligt, det är overkligt till och med. Jag var inte hundra på att jag skulle få vara med om det här, sa Itaip då till Hänt på frågan om hur det känns att bli pappa. Förutom föräldraskapet ska även paret gifta sig i höst, så paret går nu i förberedelsernas tider. I höst gifter vi oss och det blir ett storslaget bröllop, skrev hon då. Melinda Jacobs avslöjande om boendet, där vill de bo. Bröllopet går av stapeln i Vadstena i höst. Vadstena ligger paret varmt om hjärtat och det är där de vill bo. När Melinda gästade P4 Extra nyligen berättade hon om boendeplanerna. Sen ska ni köpa ett hus, frågade programledaren Erik Blix. Ja, det ska vi. Vart då? Vi ska bo i Vadstena, ett tag till i alla fall. Så där letar vi hus, stort hus för vi är många, svarade Melinda då. Melinda och Itaip har köpt hus. Och nu verkar paret ha hittat ett hus i Vadstena och förhoppningsvis är det tillräckligt stort för hela familjen. Mamma, tänk att du fyller 40 om ett år. Jag har alltid tyckt att du varit så ung. Men det är du inte då längre. Trevlig Valborg, skriver Melinda på Instagram.